Ja, idag ska vi prata om hela podden egentligen. Vad bra! Klart! Oj. Nej, nu är det så där. Nu slutade det. Jag tror det var när jag rörde mig. Rör dig. Men jag ska inte röra mig. Nej. Fast det här är ett annat. Är det inte din telefon då? Det där var på flygplansläge. För det där var inte bruset. Det där var... Dup, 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 dup. Det här handlar om att leva med och nära ortorexi. Först blev det en bok och nu blir det en podd. Det blir en podd för dig som är nyfiken och vill förstå mer. Och för dig som kämpar och söker igenkänning. Och framförallt för att lyfta och avdramatisera psykisk ohälsa i vardagen. En podd för alla, oavsett om man är sjuk, frisk eller mitt emellan. Du lyssnar på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnan. Det här kommer inte gå, Fanny. Vi får börja om. Vänta. God dagens, Fanny. God dag, god dag. Alltså, vi sitter i världens minsta poddrum nu. Eller, nej, inte världens minsta poddrum. Rummet är stort. Fullaste, kan man säga så. Ja, helt fullsmackat. Vi sitter liksom mellan jättemånga skivor och bänkar och bord och... Jag vet inte ens, ganska mycket skumgummi. Mm. Ja. Vi har fått in två stolar här. Det var ju ganska fantastiskt gjort av oss, tycker jag. Ja, i bredd är det precis som får plats. Men jag tänker att vi är som så här poddnomader. Eller kanske som sniglar som bär vårt hus på ryggen. Ja, eller hur? Var, där det finns en mikrofon kan vi podda. Ja, eller mikrofonen behöver vi också med oss. Det behöver ju bara finnas lite golv. Ja. Och en dörr att stänga. Exakt. Men det finns det här. Det är bra. Mm. Så nu kan vi ju dra igång värsta poddsnacket. Absolut. Ska vi börja med något som vi stör oss på direkt? Eller? Absolut, förutom den här klaustrofobin. Nej, den är inte så störig. Det är trångt och mysigt. Ja, men alltså, jag har ett stör. Jag gillar att vi också kallar det nu ett stör. Jag har ett stör, det är ett nytt begrepp. Ett stör, okej, vad är störet? Jag har ett stör på mig själv. Eller jag har ju varit på bröllop. Mm. Det är inte ofta jag går på så här liksom galej där jag fixar mig med ett så här smink och klänning till och med. Oj, det händer inte ofta. Men då har jag kommit på, för jag brukar alltid säga så att nej, men en del svettas ju. Man svettas ju på olika ställen typ när man tränar. En del svettas mycket i håret och en del liksom överallt. Och jag tycker, nej men jag svettas inte så där extremt någonstans. Det är ganska jämnsvettigt. Jämnsvett. Men när man poddar svettas man mycket i öronen i och för sig. Ja. Men jag svettas ju jättemycket på ögonlocken. Finns det någon diagnos på sånt? Jag vet inte, det finns säkert ett fint så här latinskt namn. Ja. Men det kan ju vara att jag liksom, det kanske bara är format så på mina ögonlock, att det liksom ligger emot, så det blir så här svettigt. Jag vet inte, jag tänker inte göra något åt det, men jag hade inte tänkt på det på flera år, att jag svettas så himla mycket på ögonlocken så att jag alltid har pandasmink. Oavsett hur vattenfast det är. Du kanske kan bygga upp ett litet paraply istället för sådana långa lösögonfransar som folk har. Så kanske du kan göra ett med lite tyg på så här. Som fångar upp. Och en liten hängränna. Men det finns ju sen när man ska färga ögonfransar. Så jag kanske kan ha dem hela tiden. Just som liksom det. Bara ja, sådana där vita grejer man sätter på. Allting, ja. Mm. Ja. Gud, så bekvämt. Det kommer vara jättefint. Jag kommer gå på fest mycket oftare nu när jag har sådana fina. Så kommer man strila ner mot kinderna så här från... Från kanten, liksom. Ja, men det är samma under till. Jag måste ju svettas under ögonen också. Vi måste reda ut det här. Ja, jag måste, om ni som lyssnar har ett väldigt bra tips på något man liksom ska måla på sig. Eller som på gör stupen att man inte om man kan ha på ögon. Ja, någon sorts liten kanal. Max, dit. Ja. Gud, vilket långt stör. Nu får du säga. Nu stör jag. Nu får du störa på. Mitt stör. Alltså, mitt stör är ju att jag är ju väldigt orimlig som människa, måste man säga. Alltså, definiera. Min man har påpekat många gånger att jag är väldigt dålig på att avrunda. Mm. Att jag säger att saker kostar typ 10 kronor. Ja. Och sen var det typ 50, men ungefär liksom. Och sen idag så önskade jag mig, min kompis var iväg och på ett möte. Och då bad jag att han skulle köpa med sig en dricka på vägen tillbaka. Ja. Och då så skulle jag swisha pengar. Mm. Och då insåg jag, eller då kom han tillbaka och asgarvade och sa att en dricka kostar inte 200 kronor. Och det där är så typiskt mig, att jag liksom, jag kan inte vara rimlig.
Allt eller inget. Allt eller inget. Det är som om jag ska köpa fika. Kronor. Det är liksom 500 paket kakor eller så köper jag inga alls. Ja, det där med proportioner och mängd alltså. Men är det här ett matematiskt problem då egentligen? Är det antal? Nej, jag vet inte vad som är rimligt i situationen, tror jag. Det är inte en bristande antalsuppfattning. Det var inte så att jag trodde att det kostade 200 kronor. Nej. Det var inte riktigt så. Det är mer så här, du vet, och så har det tagit tid och det är ju jobbigt att stanna på affären. Och då det var dricks. Det var dricks. Alltså, jag kan handla dricka till dig så ofta. 180 kronor i dricks, ja tack. Eller hur? Det är hur bra som helst. Det kan bli en ny side business. Ni som vill göra ärenden åt mig, ni får bra dricks. Absolut. Lisa är punk jämt och alla andra tjänar storkovan. Det är inte rimligt. Nej, det är inte rimligt. Jag ska bli en rimlig människa så småningom. Nej, det behöver du inte. Men vi kan swisha tillbaka. Det blir så komplicerat. Det är det som är så bra. Då får jag dricksa för att folk har behövt swisha tillbaka också. Som en dubbeltjänst. Då är vi tillbaka på noll igen. Ja, jag kan säga att jag har i alla fall inte så dyrt inpenning så att den där swishen går på någon större faktura. Okej. Okay. Det går bra ändå. Jag ska fundera på det. Men nu när vi pratar om det här med orimlighet, det är faktiskt lite det vi ska prata mer om idag. Ja, just det. Ja, dagens avsnitt heter ju Det finns något som heter lagom. Mm. Är du något som heter lagom? Jag är absolut inte lagom på något sätt. Jag är bara av eller på, tror jag. Hur är det med dig? Nej, jag är inte så bra på lagom. Men eller ibland i livet måste man ju försöka att lägga sig på en sån här, du vet, balanserad lagom nivå. Mm. Min utmaning är ju att inte tycka att det är tråkigt. Mm. En del saker är helt okej att göra lagom, för de är inte roliga från början. Nej. Och sen finns det ju annat som liksom blir mer. Men tänker man utifrån mat, utifrån träning och så, då är det ju kanske, jag vet inte, det kan nog vara att man har man en bakgrund med att liksom ha fipplat med maten och så för mycket. Mm. Då har man ju inte det här lagom alltid kvar. Nej. Jag måste ju tänka och räkna, eller inte räkna ska jag inte göra, men liksom tänka och ha någon sorts strategi för vad som är lagom. Mm. Människor som inte har varit sjuka, de känner ju det i sin kropp. Mm. Att ja, men jag är hungrig, jag är mätt och det här är lagom, det här är rimligt i förhållande till vad jag gör och vad jag ska orka med. Mm. Det där måste man ju liksom komma runt på ett annat sätt när det är skevt. Mm. Hur gör du? Jag tittar ju mycket på andra och försöker liksom imitera andra människors mängd. Och lagom. Ja, precis. Ja. Jag brukar ta lite span på en person som jag tycker verkar vara en rimlig människa. Okay. Det är inte jag. Nej, exakt. Det är inte dig. Speciellt liksom, ja, men i så här diffusa situationer. Lösgodis liksom. Mm. Det är ju väldigt, en väldigt diffus situation. Ja. Buffé, diffus situation. Ja. Då tar jag rygg på någon mer lagom människa. Precis. Men sen är det, men tänker man just så med träning, vad som är lagom, det är ju inte heller så enkelt idag att Nej, veta. Dels inte. Kan det ju vara lagom för olika personer. Mm. Utifrån vad har man för jobb, vad har man för fysiska förutsättningar, vad är man van vid, vad är det för sorts träning framförallt? Ja, och vad är det för vecka i allmänhet? Är det en vecka man har mycket jobb, lite sömn, andra saker som spelar? Ja, men precis. Och sen är det väl det där att det här att kanske inte nöja sig, att man liksom är lite in, det behöver inte vara perfektionistiskt, men att man liksom tycker om ett högt tempo och göra många saker, det är ju en bra egenskap på väldigt många plan. Mm. Men om man kombinerar det med att man har ett lite skevt förhållande till kanske kroppen eller maten och träningen eller allt på en gång, då kan det ju bli en lite tokig snurr. Mm. Eller jättesjuk snurr till och med. Exakt. Och allt däremellan. Ja. Men om man tänker tillbaka till någon sån här period när man kanske inte var så jättelagom. Lite farligt olagom. Men jag tänker liksom, när jag själv visste om att jag inte var på banan längre, utan jag var ganska mycket utanför lagom. Mm. Då började man ju titta, eller jag började liksom titta runt och söka efter liksom markörer runt omkring. För att då kände jag ju själv att så här, det här är ju orimligt. Och jag började må ganska dåligt av det. Ja. Och då började jag scanna av omgivningen för att liksom se och få någon slags bekräftelse av att jag hade rätt i, alltså misstanken om att det här var osunt. Ja. Och liksom söka någon slags hjälp, eller skicka ut någon slags signal om att så här, hallå, är det här verkligen vettigt? Det känns inte bra, men på ett väldigt diffust sätt, eftersom att det var
Ja, men det blir svårt när det är så här diffusa grejer. Alltså jag känner, jag vet att jag tränar jättemycket. Ja. Jag äter för lite, vet jag ju. Och jag mår dåligt. Mm. Men hur ska jag kunna själv veta ens vad det är för någonting? Ja, och just det här, om man tänker liksom beroende på vad man har också runt omkring sig, mm. så kan det ju vara svårt att jämföra med ett lagom. Mm. För att man kanske brukar träna lite eller mycket, har andra som tränar lite eller mycket runt omkring sig. Eller man kanske är den enda man känner. Mm. Som håller på, vad ska man då jämföra med? Det blir väldigt lätt att avfärda att nej, men vi håller inte på med samma saker. Det här är ju mitt intresse och det här gör jag för min egen skull. Och jag förstår att inte alla vill. Eller så kanske man umgås med andra som också tränar jättemycket, pratar mycket mat, äter kontrollerat och kan eller inte kan hantera det jättebra utan ångest. Så det är ju väldigt svårt att jämföra idag. Mm. Och det finns ju väldigt, vi får ju väldigt mycket liksom intryck utifrån kring vad man ska och inte ska göra. Så att var man drar den här gränsen för sig själv, att nu mår jag inte bra av det här. Jag tror att den oftast är väldigt långt efter att man har börjat må dåligt. Mm. Sen behöver inte det vara att kroppen kanske mår dåligt, men att man liksom i huvudet är stressad över de här sakerna. Ja, och jag kände nog att jag hade väldigt bra koll på anorexi. Mm. Och att jag kunde liksom avfärda med att så här, det här är inte anorexi. För jag äter. För jag äter. Ja, precis. Som och då var det väldigt svårt, för att jag kände igen att jag mådde dåligt, men jag hade inget att ta i. Nej, och det blir ju så här har det varit för mig också, att man... När jag insåg kanske att det här är inte bra... Det var ju när jag började kanske känna igen fler beteenden hos mig själv. För så länge det handlar om liksom att träna för att det är roligt, träna mer för att det är ännu roligare. Mm. Äta kontrollerat, ja, men jag mår jättebra av den här maten, intalar man sig själv och andra. Och sen blir det liksom kanske, det kanske är den här kontrollerade maten, men kanske ännu mindre. Mm. Och det är samma roliga träning, fast kanske lite för mycket. Och sen börjar man hamna i det här att, fast jag kan inte dra ner. Mm. Jag kan inte minska på träningen, jag kan inte liksom öka på maten utan att det känns jättejobbigt. Mm. Och att livet runt omkring liksom börjar vara i vägen för såna här rutiner man har byggt upp. Mm. Och då kunde jag ju känna igen från liksom andra sjukare perioder, även om det var ett annat liksom uttryck. Mm. Så kände jag igen hur min hjärna, hjärna jobbade liksom emot min kropp, så kan jag säga. Men när du har sökt hjälp sen, för du har väl också kommit till läkare, hur har det varit då? Alltså jag har ju varit liksom i sådana situationer att när man har varit hos läkaren så har det ofta varit för något annat. Mm. Det är något symptom man söker för. För det är ju, dels kan jag väl säga, och nu pratar jag ju bara för mig själv, men jag tror att det kan gälla fler, att det ligger ju någon sorts liksom skam och skuld i det här. Dels det, att det är svårt att prata om, och dels att man är ständigt på en hårfin gräns. Man vill ha hjälp, fast man vill ju heller inte berätta om det, för då kanske någon hindrar en och göra alla de här sakerna som man faktiskt tvångsmässigt måste göra. Därför är det ett väldigt stort kliv att be om hjälp. Och om man då söker för någonting helt annat och får en helt annan diagnos, även om man kanske pratar lite grann om det här, så blir det kanske mer, i mitt fall, att man har behandlat liksom symptomen. Mm. Även om jag liksom har sagt ifrån att jag behöver inte ha någon hjärtmedicin. Nej. För det är inget fel på mitt hjärta. Mm. Jag har en extremt hög vilopuls för att jag är övertränad. Mm. Det förstår ju jag. Mm. Men det är ju inte alltid att de man möter förstår sambanden. Framförallt inte om man kan diskutera väldigt bra, ser frisk ut. Och sådär. Mm. Så att det är ju svårt både för den kanske som till en början försöker söka hjälp beroende på vart man vänder sig. Och det kan vara svårt, tror jag ibland, för de som ska ge hjälp. För alla är ju inte experter. Men jag har ju mötts av, när man då kanske har vågat prata lite grann, och så har jag någon gång fått kommentaren, ja men tycker du att det här är en rimlig livsstil? Nej, det tycker jag inte. Det är därför jag mår så här dåligt. Tanken där var väl att provocera mig till en reaktion. Mm. Men jag gick därifrån med känslan att okej, jag har själv ställt till det här. Det är liksom jag som är misslyckad. Det är jag som bara inte förstår att det här är så orimligt. Jag borde ju bara kunna lägga ner. Och det ger ju en till dimension att man både mår dåligt och tycker att man själv liksom är skulden till det. Mm. Och det blir väldigt tokigt. Mm. Du då? Ja, men jag har ju... Oftast när jag har sökt hjälp så har jag liksom innan haft något så här pep-talk med min man. Mm. Och där vi liksom redan kanske har förstått lite grann vad det handlar om för någonting. Ja. Och då har han alltid följt med så, som hjälp. Mm. Första gången jag kom till läkare liksom med ortorexi så... Då berättade jag att jag tränade jättemycket och hade ont överallt. Och att jag, min man fyllde ju i lite. Ja. Att jag inte åt ordentligt och så här.
Och då sa ju han, den här läkaren, att det finns något som heter lagom. Ja. Om du tränar för mycket och äter för lite så är det klart att du får ont. Mm. Sluta. Typ. Ja. Och liksom, min man försökte säga att jag hade gått ner väldigt mycket vikt. Och den här läkaren, ja, men sa att det kan du inte ha gjort, för då skulle inte dina kläder ha passat. Okay. Så att det var ju tydligt att det fanns en sån stor okunskap. Och det gjorde ju glappet mellan liksom vad vi kanske egentligen visste och vad han förstod väldigt stort. Ja. Och det gjorde ju att han uppfattade att vi överdrev väldigt mycket. Mm. Att min man liksom la sig i och så. Så att det var ju lite, minst sagt, knöligt kan man säga. Ja, och det där är ju, nu tror jag ju att det var ju en stund sedan. Mm. De här händelserna som vi berättade om, i alla fall några år sedan. Och debatten har ju gått vidare. Mm. Och kunskapen är större. Men kunskapen är ju kanske också, det finns ju många som är experter som jobbar med det här. Mm. Men det är ju kanske inte dit man vänder sig först. Och det kan ju vara så att man själv kanske inte förstår att man kanske faktiskt söker för att man har ont i ryggen. Mm. Och då skulle man ju vilja att kunskapen finns, att det går att fånga upp att någon kan se, varför har du så här ont i ryggen? Jag ska hjälpa dig och hitta liksom någon som kan hjälpa dig med det som faktiskt är problemet i grunden. Och jag tror att vi är på god väg. Mm. Att det liksom, man diskuterar mer och mer. Men någonstans det här att, jag tänker för det här att inte identifiera sig med något. Jag tror att om man tänker så här, jag menar som den här samhällsdebatten om hälsohets eller om utseende ideal och så. Om man då tänker att ja, men det är ju jag som mår dåligt över det här, jag kan inte hantera det, det handlar om mig. Och sen så liksom ska man söka hjälp. Och sen så kanske man får diagnoser och svar och så här. Men det här med att liksom känna igen sig som identitet, att ja, men det är det här. Mm. Det är ju så här jag känner totalt. Mm. Det är ju lite klurigt eftersom ortorexi till exempel är ju inte en diagnos. Nej. Som man får. För det är ju inte, du kan ju få en diagnos som ätstörning utan närmare specifikation. Det kan handla om tvång. Man kan säkert få diagnoser som handlar om utmattning också om man har kört på för hårt. Det finns ju många varianter. Mm. Det gör ju inte problemet mindre. Nej. Hur har du tänkt kring det här att identifiera sig liksom med en diagnos? Alltså det har varit jätteavgörande, tycker jag. När någon första gången sa det här ordet, ortorexi, och jag kunde liksom jag kunde liksom känna igen mig i någonting någon annan beskrev, som fångade in alla saker. För innan det kändes det som att det var liksom nästan anorexi, fast det var inte riktigt anorexi. Och det var liksom lite av det här och lite utmattning och lite allt möjligt. Jag fick liksom ingen grepp om det. Det kändes som att jag inte kunde börja ta tag i det. Nej. Förrän jag fick det här tydliga ordet. Ja. Och då spelade det egentligen inte så stor roll för mig att det här inte var en färdig diagnos. Okay. Utan det var så skönt bara att få någon som kunde sätta ord på det som jag beskrev. Ja. Så det var jätteviktigt. Men handlar det om någon sorts liksom samhörighet eller handlar det om att förstå sitt beteende? Jag tror att det handlar om att, framförallt att förstå sitt eget beteende. Mm. Men sen tror jag också att när man har förstått sitt eget beteende så är det skönt att kunna spegla sig i andra som känner likadant. Och att man inte behöver känna att jag är korkad och det är bara jag som liksom inte fattar, eller det är bara jag som inte kan hantera så här mycket träning. Alla andra tränar ju så här mycket och det är bara jag som liksom gnäller. Ja. Eller så. Ja. Kan man ju också känna i perioder. Ja, och det är också det här, tänker jag, och det har nog varit för mig också, det här att liksom dels att förstå kopplingen, kroppen, huvudet, vad som händer. Men att också liksom kunna titta på, för mig att kunna titta bara på såna här checklistor. Mm. Jaha, det här som jag tänker är det här. Det har egentligen med det här. Alltså när det gäller att man får brister eller att kroppen är stressad eller att man är övertränad eller att man äter för lite. Mm. För det är ju inte alltid man förstår hur reaktionerna har att göra med hur man lever. Nej. Om man tänker till exempel att man lever väldigt hälsosamt och sen så när man liksom får läsa sånt här så kanske man förstår att oj, allt det här som jag faktiskt känner och låtsas som att jag inte känner, det innebär att min kropp inte mår så bra som jag låtsas. Ja. Och det är ju viktigt. Det blir ju som en liten säck man kan knyta ihop med massa symptom som hör ihop med samma sak. Och det blir också lättare att motivera sig då, tycker jag, till att göra en förändring när man förstår och får ord på att det här som jag känner, det hör ihop med det här och det här och det här. Precis. Och det här. Det handlar inte om liksom samma grundproblem. Ja, och att det också, får man ett namn, vad sjutton man än kallar det, så att man liksom har det här lilla paketet, så kan det ju vara lättare att skilja det från en själv. Mm. Att jag är min person och jag har också det här. Mm. Men det är inte liksom hela jag. Nej. För det sista man vill är ju att
man någon både ska kanske må dåligt och ha skuld för att man mår dåligt. Mm. Det blir ju liksom jättedubbelt, dubbelbörda. Så jag att man tycker, kan vara snäll mot sig själv. Ja, och jag tycker att det är mycket lättare nu när jag har ett namn själv och jag har ganska bra koll på vad ortorexi är för någonting eller hur det tar sig uttryck på mig. Ja. Så nu när jag kommer, jag kan fortfarande gå till läkare. Mm. Jag var ganska nyligen hos läkare och då hade jag liksom, symptomen var yrsel och att jag hade svimningskänslor och sådär. Mm. Och då berättade jag för den här läkaren att jag har ortorexi och så förtydligade med en, liksom, att jag har lång bakgrund av ätstörningar, anorexi och annat. Ja. Och då när den här läkaren rekommenderar mig mer träning. Mm. Och gärna så här, det finns, han körde med den här, det finns inga undanflykter. Det är bara att ta löpvagnen och sätta i barnen och spring. Ja. Spring mer. Och då kan jag tänka, i och med att jag har den här kunskapen, så kan jag tänka att det här är en läkare som inte vet vad ortorexi är. Nej. Och det har ingenting med mig att göra. Och det betyder inte att jag måste gå ut och springa, utan det handlar om en diagnos som han inte har förstått och inte liksom kan. Ja. Och det har blivit lättare när jag har, liksom, kan göra ett paket av det eller en liksom säck att knyta ihop. Jag tänker också det här att då handlar det om, jag tänker, om när man liksom söker kanske så här, oj vad är det här, jag förstår inte och jag mår dåligt. Och så tar man lite här, lite där och man googlar och man tittar på andra. Men hittar man liksom någon väg, någon som verkligen kan hjälpa en att förstå och förklara och sådär, då är det ju det man ska hålla sig till. Mm. Och då kan man ju kanske också sålla bort att, okej, men nu träffar jag någon som inte vet så mycket om det här. Det är okej, för jag frågar någon som faktiskt gör det, som man har förtroende för. Och du och jag är ju lika på vissa sätt och inte på andra. Precis som många som lyssnar som kanske känner igen sig i vissa delar inte kommer känna igen hela paketet. Och så är det ju, för att man är ju individer. Och man har olika liv och olika erfarenheter. Liksom. Mm. Och så är det ju inom alla ätstörningar. Att man känner igen många delar säkert, men inte kanske, man kanske inte prickar in varenda grej. Precis, och det kanske är många som lyssnar, eller någon som lyssnar som känner igen någon annan som man känner, som inte skulle kalla det en ätstörning. Men som ändå kan förstå liksom, tankegångar och vissa beteenden. Men att man kanske håller sig på en mer lagom nivå, fast den impulsen är orimliga. Exakt. Det har ju varit mycket diskussion kring det här ortorexibegreppet efter att du släppte din bok och andra saker, eftersom det inte är en diagnos. Mm. Och det tycks väldigt olika. Ja, det tycks väldigt mycket. Ja, precis. Och olika. Och det är ju lite syftet med den här podden, att kunna prata om det liksom lite mer nyanserat. Mm. Och inte så svart eller vitt. Nej. Och vi tänker ju att vi behöver lite assistans av en expert för att förklara varför är det egentligen så svårt med en diagnos och vad innebär det. Mm. Så vi tänker att vi ska prata lite med Emma Forsén Mantia som är psykolog och doktorand vid Kunskapscentrum för ätstörningar och se om hon kan lära oss och ge lite mer. Ja. Ska vi ringa upp henne nu? Det gör vi. Det gör vi. Jag heter då Emma Forsén Mantia och jag jobbar på Kunskapscentrum för ätstörningar. Jag är psykolog men håller precis på och ska disputera i höst. Så jag har forskat nu under några år då och det jag håller på med är ätstörningar. Och min avhandling fokuserar ganska mycket självbild och ätstörningar och hur det kan tänkas hänga ihop. Å ena sidan. Å andra sidan så handlar det också om att ätstörningen kan bli nästan lite som en relation. Att man blir så himla påverkad av att ha den här symboliska inneboende, eller hur man ska uttrycka sig. Så då handlar andra delen av avhandlingen mer om det mer interpersonella då, som kan påverkas väldigt mycket när man har en ätstörning. Men sen då, förutom det, så jobbar jag också en hel del med idrott, fysisk aktivitet och ätstörningar. Jag har länge intresserat mig för just vad som kan vara skyddsfaktorer i att träna och idrotta, men vad som också kan då vara en risk och när det blir problematiskt med träning och hur man kan tänka kring det och så vidare. Så tillsammans med Frisk och Fri, patient
Ungdomsföreningen och Riksföreningen mot ätstörningar så har jag jobbat några år med att ta fram utbildningssatsningar helt enkelt för tränare och ledare då inom idrottsrörelsen i Sverige helt enkelt. Både motions- och föreningsidrott och gymanläggningar och så. Så det är väl de två stora grejerna som jag håller på med. Dels den här tränings- och idrottsspåret och sen andra sidan självklart själva avhandlingen. Än så länge i alla fall. Så en sorts, hur ska man säga, dokumenterande av hur det är och en sorts lite mer förebyggande arbete? Ja, precis. Alltså, ja, det kan man faktiskt säga. Så avhandlingen är ganska teoretisk. Så där är ju fokus mycket på hur patienter... Ja, alltså för att försöka förstå helt enkelt hur det blir för en individ när man är väldigt sjuk i någon utav ätstörningarna. Jag har inte riktat in mig på en patientgrupp utan har med flera olika ätstörnings... patienter från olika grupper då. Så där är det ju mycket fokus på att försöka förstå hur det påverkar självbilden, hur det påverkar det sociala livet och massa andra faktorer förstås också. Men det här med idrottsträningssatsningen, där är det verkligen förebyggande absolut, men också helt enkelt sprida kunskap och lära ut hur man kan bemöta och upptäcka som just tränare och ledare då. Ja. Väldigt viktigt. Om vi tänker på det här lite teoretiska så finns det ju, vi har ju läst lite mer aktuella artiklar där det nämns att det finns ett stort mörkertal kring hur många personer i Sverige som lever med ätstörningar idag. Kan du förklara lite? Ja, precis. Alltså, det är ju ganska svårt att titta på sådana här siffror eftersom det dels då förstås är just mörkertal, så det är ju svårt att dokumentera att folk lider av något som de kanske inte riktigt vill tillkännage. Och under åren så har det ju kommit många olika studier som visar på lite olika prevalenssiffror då, som det kallas. Men nu väldigt nyligen så kom en jättestor studie som är väldigt välgjord. Och utifrån den studien som kom från Schweiz så gjorde man en uppskattning i Sverige nu bara precis innan sommaren. Där man försökte titta på ungefär vad man tror att prevalensen kan tänkas vara. Och då tror man att om man tittar på en livstid så uppskattas det att ungefär 190 000 personer då har drabbats av ätstörningar någon gång i sitt liv. Och att av dem så är det ungefär 147 000 som är kvinnor och 43 000 som är män. Och av de här stora grupperna så är det ungefär en tredjedel av kvinnorna som aldrig söker vård, som är då det så kallade mörkertalet. Och ungefär 50% av männen. Så det är ju jättestora grupper som aldrig då... Ja, de kan ju tillfriskna på andra sätt, men de kommer i alla fall inte till ätstörningsvården då. Men sen också när man pratar mörkertal så kan man ju också... Jag tycker jag är det viktigt att tänka på så kallade högriskindivider. Alltså personer som kanske inte riktigt skulle få en ätstörningsdiagnos om de kom till vården. Men som ligger och cirklar runt problematiken. Och om man ger det några år kanske faktiskt utvecklar fulla diagnoser så att säga. Och de individerna tycker jag är väldigt viktigt att man försöker nå. Och det är ju bland annat en sån här insats då med tränare och ledare. Det är ju också det är ett sätt att försöka förebygga och nå ut i tidigare skeden helt enkelt. Men skulle du kunna kort beskriva vad man kan tänka att det här begreppet ortorexi som vi pratar om, vad det skulle kunna stå för? Ja, alltså det är ju en väldigt intressant debatt kring själva begreppet. För att som ni säkert är medvetna om så är ju internationellt inte så att träning ingår i begreppet ortorexi, utan i... Ja, internationellt så är ju ortorexi, eller det myntades ju på 90-talet av en läkare som heter Steven Bratman. Och den lilla forskningen som har gjorts på begreppet och hur man då definierade det från början så att säga, så handlar det ju om det här rena ätandet. Att man äter väldigt selektivt och vill ha väldigt bra kvalitet på maten och kanske har specifika regler kring vilka
näringsämnen som det ska innehålla, att det inte ska ha fraktats för långt och såna regler så att säga. Så det var grunddefinitionen, att man åt väldigt överdrivet rent, då sa man då ortorexia nervosa. Men i Sverige har ju begreppet kommit att innefatta träning som ett symptom då. Alltså att man tränar på ett tvångsmässigt och överdrivet sätt helt enkelt. Och den här begreppsförvirringen är lite problematisk då. Framförallt kan det vara så att man som patient har läst på ganska mycket om det här med överdriven träning, och man liksom tycker att det här kanske är det som ändå passar in på mig, och man kanske landar i att ja, den här problematiken känner jag igen i den som beskrivs i media då så att säga. Och så kommer man till vården och då får man inte alls den etiketten, utan då pratar man kanske istället om någon ätstörning i UNS eller en viss typ av anorexi eller en viss typ av bulimi. Och det kan ju kännas som att man inte riktigt är sedd, eller att man inte riktigt är förstådd kanske. Man kanske till och med blir besviken liksom, att det var mer det här jag trodde och så. Det är ju lite problematiskt, dels att det inte är en diagnos och dels att man pratar om det annorlunda i Sverige kontra övriga världen då. Det viktiga som man alltid liksom måste komma ihåg är att det finns ju inga frågetecken kring att problematik med överträning inte finns. Utan det är ju, ja, alla tror jag som jobbar med det här rörande överens om. Problemet är ju då snarare den här definitionen då, eller själva begreppet ortorexi, som kan vara lite problematiskt för att det då inte är tänkt att innehålla träning. Men vi alla som bor i Sverige har nog den uppfattningen att det skulle göra det. Liksom. Precis. Men om man kommer till vården, hur benämner man de här liknande tillstånden då? Ja, alltså det är en jättebra fråga. För jag tänker att man måste vara väldigt finkänslig som behandlare och försöka att prata om problematiken på ett sätt som patienten ändå känner igen sig i och kan vara bekväm med. Och det som är viktigt att komma ihåg är att alla diagnoser är ju till för att man ska så snabbt och smidigt som möjligt kunna komma fram till vad den bästa behandlingen kan tänkas vara. Så diagnosen är ju liksom ingenting som är livslånga, eller som de är ju väldigt föränderliga och så. Så att det är mer som ett verktyg för att säga att det kanske är den här behandlingen som passar bäst. Men samtidigt så med det sagt så kan det ju kännas väldigt skönt att få så här, det är det här och det känns, då kan jag liksom mäta på lite mer och då kan jag försöka jobba för att bli bättre från det här då, om man vet lite mer. Så det är ju svårt att säga att nej, man ska inte använda ortorexi. Men om patienterna verkligen känner sig hemma i det begreppet så kan man inte riktigt se någon skada i att använda det. Om patienten skulle vilja det. Men det troliga är ju att man snarare kanske får då en annan ätstörningsdiagnos. Om problemet alltså är att man har en överdriven träning som man inte mår bra av. Som är ångestdriven och tvångsmässig. Och, ja, man kanske också då förstås lägger till att äta väldigt rent. Väldigt specifika saker. Och då förmodar jag att man får en av ätstörningsdiagnoserna. Jag tänker att det kan vara så att man går till läkaren och så söker man liksom för de bekymmer man har och talar om att man liksom till exempel tränar väldigt mycket. Mm. Och då kan man ju mötas av ett svar som är, ja men gör inte det då. Alltså, tycker du att det är rimligt? Det är inte så konstigt att du mår dåligt om du tränar så här mycket. Att man kanske inte förstår tvånget i det hela. Ja, nej. Precis. Känner du igen det någonting? Nej, det kan jag inte säga att jag gör. Alltså, om man tänker på... det beror väl helt på. Om man tänker på specialistvården så har ju de allra flesta kunskap om träning som ett problematiskt symptom i ätstörningen. Men om man tänker på mer primärvården, vårdcentral, alltså första linjen. Kanske skolhälsovård och som sagt vårdcentral eller BUP kanske. Där kan det ju vara kanske så att man har lite mindre kunskap om att det här faktiskt kan vara negativt. För att de allra flesta, man möts ju ofta av
Alltså man blir lite ifrågasatt när man pratar om den här sidan av träning, så att säga. För att de allra flesta förespråkar ju såklart att träning är bra och positivt och vi behöver ju röra på oss. Och det är ju sant förstås. Men det är ju kanske inte lika vanligt att man uppmärksammar problematiken på andra sidan. Att det här faktiskt kan bli väldigt en verklig psykologisk problematik då. Och beteendemässigt förstås. Så att, det är svårt att svara på frågan. Jag tänker att inom specialistvården bör man ha ganska så bra kunskap. Medan i första linjen kanske det är sämre med det. Bara spontant så. Det är bara intressant att höra från andra sidan. hur upplevelsen är. Men om man tänker det här, det finns ju något slags behov av att diskutera den här alltså överträvningsproblematiken och ätstörningar utifrån det här psykiska ohälsa-perspektivet. Men hur ska man ha de här diskussionerna? Vart ska det ske någonstans? Ja, ni har ju tagit ett jättebra initiativ, tycker jag. Alltså att prata på liksom ett lättillgängligt sätt som man nästan vem som helst kan lyssna på och ta till sig av. Jag tycker att man bör föra diskussioner i debattartiklar till exempel. Jag tycker att man kan sprida kunskap via hemsidor såklart, via konferenser om man har den möjligheten. Och sen också faktiskt bara i sin allra närmsta närhet. Att våga prata med, många av oss befinner sig säkert i olika träningssammanhang. Och det går inte kanske att gå runt och vara i sin yrkesroll hela tiden. Men man kan ändå också påpeka för gympersonalen om den där posten kanske inte är den bästa att ha framme. Det kanske finns bättre om det är något som man själv tycker verkar triggande. Så det går ju för eller mindre också diskussioner med folk i sin närhet, tänker jag. Ja, precis. Men jag tänker, du som jobbar liksom inom det här, kan ni ändå se att det som vi tänker, när vi pratar om ortorexi så pratar vi om det, precis som du säger, med mycket träning men också det här med ren kost och ganska strikt kosthållning. Ser ni den problematiken oavsett vad vi väljer att kalla det för någonting? Absolut. Ja. Absolut. Och det är ju inte, återigen, det här med diagnoser och kategorier, det är ju nästan mer som ett system för vården. Sen har det liksom blivit någonting som folk i allmänhet intresserar sig för. Men på ett sätt är det ju viktigare att förstå, hur fungerar den här personen i sina sociala sammanhang? Hur mår den här personen rent emotionellt? Vad tycker den om att göra utöver det som nu har blivit ett problem? Vad finns det för andra resurser runt om? Så på ett sätt är diagnoserna en sak, men att förstå individen är ju liksom ett mycket större pussel än diagnosen. Så man måste ändå ha fler bitar på plats än själva diagnosen i slutändan. Och sen, en sak till med det här med den här begreppsförvirringen som jag tänker är lite intressant. Sådär. Det är ju att om man tänker på överträning eller begreppen som på engelska då heter compulsive exercise eller då exercise dependency. Där finns det nämligen ganska mycket forskning gjort. Medan ortorexi då internationellt har tyvärr inte hunnit dra på sig så mycket forskning ännu. Och dessutom så är det ju mest på det rena ätandet av det hela då, eftersom träning inte har funnits med i ursprungsdefinitionen. Men det som kan vara bra när man liksom pratar om det här kanske mera, inte nödvändigtvis med patienter, utan när man bara är intresserad av problematiken, så kan det vara bra att man tänker på problematiken träning utifrån andra termer också, så att säga. För då kan man ändå få tag i annan kunskap som kan vara viktig att ta till sig då. Ja, och det är ju lite vår tanke att prata hela spannet, att kunna prata om det som beroende, kunna prata om det som identitet och alla olika delar. För det är ju inte så enkelt att det är en diagnos och sen är det klart, utan Nej. Att det är mycket som rör sig runt och mycket som rör sig mellan det här sjuka och friska liksom, ytterligheterna. Precis, och det där tror jag är jätteviktigt också, att man liksom tar in andra
bitar. Att, man försöker bredda förståelsen helt enkelt. Att det spelar ju faktiskt ingen roll vad vi kallar det. Utan det är ju ett sätt att bara guida lyssnaren till vart är vi någonstans. Men sen kan man använda olika termer och man kan förstå det från olika vinklar. Och det är inte nödvändigtvis rätt eller fel, utan det är bara olika sätt att prata om samma grundproblematik. Du var bra att prata med Emma, tycker jag. Ja, och det känns ju väldigt bra med någon som har så stor kunskap och jobbar med så viktiga saker som också kan se å ena och andra sidan. Mm. Och förklara det väldigt, väldigt lagom, ja. Kan man säga. väldigt en lagom. Rimlig människa. En rimlig människa med väldigt nyanserade förklaringar. Uh-huh. Och det blir ju väldigt tydligt, tänker jag, när man hör henne berätta det här att hon pratade lite om första och andra ledet, alltså när man söker hjälp och så. Och det är nog kanske så man får tänka. Mm. Att nej men, om man till exempel är anhörig eller vän till någon som man känner så att vi behöver fixa hjälp. Mm. Eller någon att prata med. Att faktiskt i första hand titta efter någon som kan det här på riktigt. Ja, och om man nu, det är så att man, där man kan få hjälp är just första ledet. Att man då kanske tar med sig någon som kan hjälpa till. Det är ett bra att man tips. Har läst lite innan. Att man vet lite mer när man kommer dit så man kan hjälpa till. Ja, både att hjälpa till för att liksom få hjälp man behöver, men också för att hjälpa till för att man ska vara medveten om att den som kanske söker hjälp och som är mitt i någon sorts lite halv självförnekelse och lite utmattning kanske inte riktigt kommer vara riktigt ärlig. Nej. Hos läkaren till exempel, eller vart det är man vänder sig. Så det kan vara jättebra att ha med sig någon som kan vara både lite jobbig och till stöd. Mm. Men det finns ju också många som är experter på det här. Och tittar man på Jag är sjuks hemsida så kan man ju hitta lite länkar vart man kan vända sig. Ja. Om man vill veta vart man kan gå om man i ens närområde eller vart man ska ringa för att få prata med någon. Och så. Mm. Men det är ju bra att det här ordet finns, tycker jag. Även om, vi, som vi förstår när vi pratar med Emma, så det är inte alldeles enkelt vad det här är för någonting. Nej. Jag tycker ändå, även om vi inte vet exakt vad det ska innefatta, så gillar jag ändå att det finns ett ord som man kan använda om man har behovet av det. Ja, och för en del kommer det riktigt att ha ett ord som känner igen sig i, och andra vill inte. Mm. Och så sa ju Emma också att det spelar egentligen inte så stor roll vad man kallar det, så Nej. Länge det blir en diskussion. Mm. Men diskussionen som blev efter din bok, det handlade ju om vad man kallar det. Ja. Vad hände? Ja, men eller det hände väl två saker. Det ena var ju att det här, ortorexi är inte en diagnos. Det finns inte. Nej. Ni pratar om ett problem som inte finns. Alltså, ni pratar om ett problem som inte finns för att det inte finns för en diagnos. För att det inte finns en diagnos, mm. Precis. Och det tycker jag är tydligt, som Emma säger, att problemet finns. Sen är bara frågan om det ska vara en egen diagnos eller om det ska ingå i annat. Precis. Och det andra som hände var ju att man diskuterade det här att det inte kan... Att övervikt är ett större problem och därför så ortorexi är liksom något slags lyxproblem som man inte behöver debattera, utan det är viktigare att prata om övervikt för att det är ett större folkhälsoproblem. Ja, och det vart ju också lite grann vinklingen, alltså kombinationen där, att det här är en diagnos som inte finns. Eftersom du också var en person så ledde ju också att ja, men det här är ju ditt problem, att du väljer att kalla dig så här. Det är inte ett stort problem för andra, det är väldigt marginaliserat. Mm. Vilket ju också blir någon sorts retorisk maktkamp. Ja, det blev ju väldigt mycket så här, är du dum i huvudet eller? Fattar du inte att om du inte äter och... Ungefär så. Så ja, liksom. Att det var just att det var ett personligt problem. Ja, som inte många andra led av, och så är det ju inte. Nej. Dels hur många som lider av någonting som skulle kunna kallas ortorexi, det vet vi ju inte, det finns ju ingen siffra på. Mm. Men det man kan se är ju att det är många som är odiagnostiserade i problem till mat och träning och kroppen och mår dåligt länge. Och att lägre ner i åldrarna så har barn komplex för sin kropp och strular med maten för att förändra sin kropp. Eller tänker att de borde banta och så. Så att säga att det inte är ett problem, det är mest okunskap, tänker jag. Och man måste ju kunna hålla två bollar i luften samtidigt. Man kan ju både prata om övervikt och ortorexi samtidigt. Ja. Det kan man göra inom alla andra frågor.
Ja, och på samma sätt som att då ser man ju bara ytan, tänker jag. Övervikt, undervikt, otränad, övertränad. Mm. Det är en sak. Men egentligen det intressanta för alla de här sakerna, oavsett om man ska gå ner mycket i vikt eller jobba med att man gör någonting för mycket, så handlar det ju om huvudet man måste jobba med. Det andra blir ju liksom en förlängning av vad som händer i huvudet. Om man överäter så beror det nog på någonting i huvudet. Man kan också ha en kropp som fungerar, som har på olika sätt, och därför blir vikten lägre eller högre. Men det vi vill åt är ju att prata om vad som händer i huvudet. Det är ju det som är det viktiga. Det är ju väldigt många faktiskt som hör av sig till mig som inte är ortorektiker, utan som överäter och har den typen av problematik. Och som säger att jag känner igen mig jättemycket av det du skriver. Ja. Fast jag har inte ortorexi, utan jag överäter. Ja. Men att mekanismerna inte är så olika. Nej, och att det är någonstans det här att våga prata om psykisk ohälsa. Mm. Och att förstå. Och jag tror att det är ju en bra debatt igång. Om man tänker där, många yngre personer som vågar prata liksom om ångest och panikproblematik och olika saker liksom som man hanterar med strategier. Mm. Så att varför skulle det inte kunna fortsätta med det här beteendet? Att man faktiskt kan prata om det. För att ju mer man pratar, desto mindre, hoppas jag, skamfullt blir det. Och då kanske färre behöver må dåligt. Och det är ju superhärligt, tycker jag, om det blir en debatt av vad är rimligt, vad är sjukträning, vad är friskt, hur mycket kan man träna, vart går gränsen, vad är nyttigt, vad är onyttigt. Alltså så, den debatten är ju bra, så länge det inte blir ett krig och några ska ha rätt och några ska ha fel. Nej, men precis, för någonstans däremellan, tänker jag, hamnar ganska många människor i kläm, åt båda håll. Och det är viktigt liksom att det måste få finnas många rätt. Mm. Och lite nyanser. Och rätt för olika personer. Olika faser i livet. Att det inte är någon sån här mall. Och det är ju ibland personer som hör av sig till mig och säger att jag mår jättedåligt över det här, men jag hade det inte lika dåligt som du. Och det blir ju väldigt märkligt om man ska jämföra problem mot varandra. Alla måste ju känna, hur mår jag av det jag gör? Precis. Om det här är negativt och väldigt destruktivt, då är det ju någonting som jag behöver ta tag i. Oavsett om övervikt är ett stort problem, större problem, eller även om någon annan tränade mer, eller hur den är. Precis. Det handlar ju om liksom relationen till sig själv. Ja, och det här att liksom, ja, men återigen, att kunna vara snäll mot sig själv. Istället för att man både ska må dåligt och sen så liksom klanka ner på sig själv. Antingen för att det finns andra som har det värre. Eller för att, nej, men det här är ju inte ett problem, det säger ju andra. Mm. Det är mig det är fel på. Och det hoppas vi ju att vi kan motverka. Mm. Jag hoppas att alla diskuterar igång så det sjunger om det vid kaffeborden. Om vad som är rimligt, vad som är lagom. Ja. Och hur man liksom, hur man ska navigera i det här ganska kaotiska flödet som är. Ja, men hur vet man om man är frisk? Om liksom, ska jag säga, kulturen runt omkring är sjuk. Mm. Vad är då lagom? Inte jag. Inte jag. Det var ett väldigt rimligt resonemang. Det var rimligaste resonemanget. Vad är rimligaste resonemanget idag? Men nu ska vi inte ta och sätta punkt när vi ändå håller oss rimliga. En rimlig mening. En rimlig mening och sen är det punkt. Innan vi spårar. Ja, vi kan ju säga till alla som lyssnar. Diskutera vidare. Bli arga, bli irriterade. Håll med, bara ni pratar. Ja. Absolut. Vi ska också se till att klicka i den här prenumerera länkklicket som finns i era poddapp, så får ni den i avsnitten. Precis. Per automatik. Behöver ni inte ens tänka på vilken veckodag det är. För på måndagar när våra avsnitt släpps, då har man nog med att det är måndag. Det är därför man får ett avsnitt av ortorexipodden som man kan ladda lite för veckan. Precis. Väcka hjärnan. Ja. Och annars så hittar ni oss på jagärsjuk.se eller på Facebook-sidan Jag är sjuk. Ja, eller på Instagram där vårt konto heter ortorexipodden. Och jag har ett eget konto som heter Fanny Rinnman. Och mitt konto heter ju Lisa Jessej. Ja. Du, då tar vi och knölar oss ur från det här lilla rummet och så säger vi hej och tack för idag. Hej och tack. Kommer du inte komma ut härifrån? Nej, jag sitter kvar här för alltid. Lyssna på Ortorexipodden.
med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnman.